time I'm saying something about it, I feel like I could have a nervous breakdown. You know, there are just times like I hit a brick wall and I can't do it anymore. It's going to take another, maybe 18, 19, 20 weeks to get off of it. And that is very overwhelming to me. I'm weary today. And this is how I used to be for many weeks with lorazepam. And that's the hardest thing, is you are trapped into living it out the way you have to live it out in order to be safe. So that's frustrating. I just want my life back. And that's where I am today. Det tog Robin flera månader att avvänja sig från enbart en av de psykiatriska mediciner hon tog. Och missbruksspecialister är eniga om att det bara är säkert att sakta och gradvis sluta ta medicinen. You just can't cut people off from these drugs. Sometimes it can take up to a year or more, depending on the person and how long they've been on the drug and how we wean them off. You can't stop these drugs cold turkey. No. I would never advise anybody to just stop them. They need to be under the care of a medical practitioner. When some of my patients come in and they talk to me about getting off of the psychiatric medications, I really caution them not to just stop their drugs cold turkey, because that can really send them into a tailspin. The data is right there. It's going to cause the symptoms that it causes. It's going to have withdrawal effects. And they know it. There's not a psychiatrist that doesn't know it. Och ändå får vi höra från psykiatriker att enbart psykofarmaka kan hindra människor från att bli galna och lätta på psykisk smärta. Men är det verkligen så? Eller finns det andra valmöjligheter som är effektiva, billiga och drogfria? Som kan infria alla de tomma löften som psykiatrin brutit och lämnat ouppfyllda? Efter allt vi har sett, ska vi tro på psykiatriker när de hävdar att deras nästa banbrytande upptäckt precis står för dörren? Och om psykiatri inte fungerar, vad ska vi göra då? När vi ser över helhetsbilden är det en sak som står klart. Hur kan någon överlåta sin psykiska hälsa till psykiatriker? Till och med psykiatriker som nyligen intervjuades vid en konferens för det amerikanska psykiatrikerförbundet erkänner öppet att de saknar lösningar. What is the answer to mental illness? That's too broad of a question to answer. What's the answer to mental illness? I don't think there are any answers to mental illness. You still need a better answer than the one we have now for mental illness? I can't even understand the question, I guess. There's no real answer. You can't. These are like chronic problems. You can't just cure somebody. Eftersom psykiatrin inte har några lösningar, hur ska vi hjälpa dem som har väldigt påtagliga och allvarliga psykiska problem? Det finns faktiskt många svar. Men de kommer du inte att höra talas om från psykiatriker som förskriver psykofarmaka. En lösning var Soteria-projektet som startades 1971 av den dåvarande chefsforskaren inom schizofreni vid National Institute of Mental Health, Dr. Lauren Mosher. Lauren Mosher developed this program, through NIMH to look at this, because they were starting to have in the research a debate about whether the medications were actually being helpful or whether they were actually causing some problems. They would create a community-based center where people diagnosed with schizophrenia could go. It was going to be non-drug oriented because he didn't believe that psychiatric drugs were the answer to schizophrenia. It provided a place to where there could be people there who would be supportive and be there during the time they have a crisis. Instead of medicating them, be there with them and help them through it. Och resultaten var häpnadsväckande. De boende på Soteria mådde klart bättre än andra patienter som gavs droger, och långt färre människor kom tillbaka med samma problem.
Soteriahusets framgångar visade att förståelse och omtanke kunde lätta den psykiska förvirringen mycket bättre än psykiatrisk behandling. Och det utan obehagliga biverkningar. Men trots detta avfärdades Dr. Moshers framsteg snart fullständigt av en psykiatrikerkår som var beroende av psykofarmaka och läkemedelspengar. I sin avskedsansökan 1998 skrev Dr. Mosher till det amerikanska psykiatrikerförbundet. Psykiatrin har nästan helt köpts upp av läkemedelsföretagen. Vi tillåter och förespråkar omfattande bruk och missbruk av giftiga kemikalier som vi vet har allvarliga biverkningar på lång sikt. Är psykiatrin en bluff så som den utövas idag? Tyvärr är svaret huvudsakligen ja. When people ask me about why aren't there more places to get this type of treatment and why is biopsychiatry kind of taken over? If they were effective, why did they go away? And I really think that it goes back to the question of money. På grund av politiska påtryckningar från det psykiatriska etablissemanget och otillräcklig finansiering är fredade platser som Soteria mycket sällsynta. Men man kan finna dem. De allvarligt sjuka kan tillfriskna och gör också det. Men hur är det med vanliga och alldagliga problem av psykisk eller känslomässig karaktär såsom depression eller humörsvängningar? Utan att ta till psykiatri, hur kan vi avhjälpa dem? Det är lättare än man tror, eftersom det finns gott om bevis på att mer än hälften av alla psykiatriska problem faktiskt härstammar från ett underliggande och dolt fysiskt tillstånd. I would say nearly 100% of the time when someone comes in wishing to get off of an antidepressant, I find some underlying issues that weren't addressed originally that may have contributed or else caused their mood disorder. And you start to look at all the different factors in their life. A lot of times you can find that there's multiple different reasons that someone's not feeling well. Viruses can cause depression. Digestive issues can cause depression and anxiety. Iron deficiency is very connected to depression. One of the effects of pesticide poisoning is depression. Little children, if they get a streptococcal infection, can become obsessive and compulsive. I've seen people with bipolar disorder, manic depression, who have food allergies. Pretty much any kind of psychiatric problem can be associated with a low thyroid state. A ton of difficulties that a person has that can manifest itself as a supposed mental illness, but you fix the hormone, you fix the gland, you fix the nutrition. Miraculously, you can also fix the quote-unquote mental illness. Why a psychiatrist cannot get to the root of a person's problem, that's the million-dollar question. I have absolutely no idea. They could. They learn it in school. They could just as easily run a blood test as I could run a blood test. They could run all the diagnostic tests. I can. They study anatomy, physiology, pathophysiology. They just choose on their own to treat symptoms. Hur är det med andra vars psykiska problem inte kommer sig av ett underliggande fysiskt problem? Divorcing parents, a change in babysitters, moving in the middle of a school year. Those can cause disruptions in the normal flow of sitting in a class and paying attention. Good things are seen as stressful as bad things. Buying a house can be as stressful as losing a house. Getting married can be as stressful as getting divorced. But it may be some situational anxiety, situational depression that would have resolved on its own years ago. And the patient's been on medicine for years. Well, it is ridiculous to think that normal depression or grief from normal life circumstances should be treated with medication. We didn't think this way before we had them because people just took it for granted that life was difficult at times. It was stressful, painful, and, difficult emotions, be they anger, pain, sadness, grief. All these things are normal reactions, and to cover that up with medication is really to turn your back on what makes us human beings, which is our emotions. Givetvis kräver allvarliga psykiska problem ibland hjälp från andra. Men på grund av att läkemedelsföretagens enorma finansiella styrka säkerställer psykiatrikers maktpositioner från vilka de kan påverka allmänheten, media och resten av läkarkåren får man bara höra om psykofarmaka som behandlingsmetod. Men det finns en sak som konsumenten kan göra. Insistera på samtycke med fullständig och exakt information. Informed consent boils down to the patient must be told about their diagnosis and what the risks and benefits and alternatives are to the treatment. Risks and benefits and alternatives to the treatment, risks, benefits and alternatives to not treatment.
Så vad är det väsentliga när det gäller informerat samtycke till psykofarmaka? 1. Psykiatriska störningar är inte faktiska sjukdomar som kräver läkarvård. 2. Det finns inga vetenskapliga bevis på att psykiatriska medel löser eller botar några psykiska problem. 3. Psykiatriska medel döljer symptom och ger allvarliga biverkningar på kort och lång sikt. 4. Psykiatriska medel kan orsaka vanebruk och beroende. 5. Huvuddelen av alla psykiska problem orsakas av en underliggande fysisk sjukdom. 6. Oavsett hur svår den känslomässiga eller psykiska smärtan är, finns det många effektiva alternativ där man inte använder sig av psykiatriska medel. Tyvärr får patienter sällan höra dessa punkter. I have over 2,000 clients, and I can honestly say 100% of them that have come to me, it has either been suggested that they take psychiatric drugs or they actually have taken them. And probably 70 to 80% have actually fallen into the trap and taken the psychiatric drugs because they didn't know what else to do. 50% of patients who are not treated for depression come out of it on their own without any therapy. Okay, that's never on an informed consent, but it is a fact. So, there's never a full informed consent. Men sanningen håller på att komma fram. 14 delstatliga lagar i USA inskränker nu kraftigt psykiatrins diagnostisering och neddrogning av barn. Och en federal lag från 2004 förbjuder skolpersonal att tvinga föräldrar att ge sina söner eller döttrar psykofarmaka. Dessutom har USAs Food and Drug Administration försett antidepressiva preparat med en blackbox-varning för självmord bland barn och tonåringar. Och ytterligare en varning på stimulantia för hjärtattacker, stroke och plötslig död bland människor i alla åldrar. Och på en annan front får nu de som överlevt sin psykiatriska behandling skadestånd för den förödande effekt psykofarmakan har haft. Sedan 2005 har 50 000 enskilda processer öppnats mot läkemedelsföretag för både produktansvar och personskador som psykofarmaka har orsakat. I genomsnitt 34 processer per dag. Eli Lilly, som anklagats för att olagligen ha marknadsfört sitt antipsykotiska medel Zyprexa, har betalat över 2,5 miljarder dollar i uppgörelser med 34 delstater och 31 000 käranden. 2009 gick läkemedelstillverkaren Pfizer med på att betala över 2,3 miljarder dollar i böter. Dels för att de i maskopi med en psykiatrisk frontgrupp olagligen planerat att marknadsföra sitt antipsykotiska medel Geodon. Men med en årlig inkomst på cirka 600 miljarder dollar anser läkemedelsföretagen att domsluten och alla böter är en naturlig kostnad. Faktum är att flera miljarder dollar har lagts undan i just det syftet. The pharmaceutical industry has such a huge financial base that even hundreds of millions of dollars in fines is basically meaningless to them. Fines for some of these transgressions are like petty cash to the big companies. They're more concerned about the reputation that might be damaged by this. The main thing they do there is just try to hide the fact, and the quickest way to hide the fact is to quickly pay the fine and get out of town. Och detta öppnar dörren för företagsamma advokater, men de måste vara förberedda. Lawyers need to understand that they do not receive adequate scientific training to conduct these cases by themselves. They need to gather together a team of experts who will help them to do these cases wisely and well. And then other people will begin to see the rates of success that we have had over the last 12 years doing what I call science-intensive litigation. You have to go to the experts in the field and say, okay, bring your expertise to bear, come to court, and tell people what you know. I have found that there's an overwhelming number of people that when they see the atrocities that have occurred with psychiatry and the way people have been treated, they are very willing to come over and testify against psychiatry and testify against techniques that are being used. Rättssystemet är bara ett område där folk talar ut. Du kan också hjälpa till genom att dela denna dokumentär med dina kollegor, klienter, patienter, vänner och anhöriga. När du gör det besvarar du vår slutliga fråga. Vad kan jag göra för att skydda vår värld från det hot som psykiatrin och psykofarmaka utgör? Skaffa fakta